Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det söndag. Det är den 9 augusti. Ja. Och idag så har jag varit lite bakis. Och det är inte kul. Det är aldrig kul. Och ja, gick till stranden igen idag. Ja, jag var på stranden igår, som jag sa det. För att jag och Julia var för upptagna för att vara helt uppfuckade. Men det var kul. Ja. Bara chillat och tagit det lugnt. Och kurerat lite. Jag har varit väldigt så här. Hänger för chill. Men ja, det är ganska bra nu. Yay. Och det ser ut som att jag har fått väldigt mycket färg. Fast jag vet inte om det är bara i kameran, eller för när jag tittar på mig själv i spegeln så tycker jag att jag har fått lite färg i alla fall. Inte för att jag direkt blir brun, men som jag redan tagit upp tidigare. Men jag ser lite somrig ut. Och det är en vecka kvar som Makedonien, nu har jag längtat så jävla mycket. Ja, det ska bara bli så jävla kul. Det var länge sedan jag var där, så... Ja, det ska bli jätteroligt. Ja, en ny vecka imorgon. Yay. Men ja, det är dags att gå och lägga sig snart. Det är jobb imorgon, så det finns inte så mycket mer att göra åt det. Eller hur? Men 5 dagar går ganska fort. Och sen är det helg. Och sen drar vi. Så ja, jag är ganska glad. Min kära man är tillbaka också. Han har bort det här helgen. Så det är skönt att han är här också. Så jag är glad. Vi ses imorgon helt enkelt. Bye!